välkomna till denna presskonferens efter Elfsborg Assyriska i Svenska Cupen. Och jag börjar med att lämna över ordet till Tor-Arne Kvenning. Dina tankar om denna match som precis har spelats? Ja, det blev en förväntad matchbild. Vi ville försöka hitta rätt i försvarsspelet och tycker vi gör det väldigt bra. Första halvlek. Lite oturligt så försöker han hålla bollen Robin. Jag tycker inte det är frispark ändå eller i spelet, så jag tycker det är korrekt att det blir 1-0. Men jag tycker att vi står upp bra och hittar rätt i positionsspelet. Vi ville börja därifrån och därifrån hitta rätt i vårt anfallsspel. En del fina kombinationer hade vi dock. Som målet exempelvis. Andra halvlek tycker jag att Elfsborg tar tag i det direkt från början. Vi hade stora problem första kvarten. Där kommer också 2-1 och 3-1. När vi har 3-2 sen däremot så tycker jag att vi gör en riktigt stark sista kvart. Och får press och även tre fina lägen till att kvittera i slutet. Så att, jag är glad att vi orkar att trycka på som vi gör sista 10. Med det manskapet vi har. Riktigt bra tycker jag ändå. Match från vår sida. Så vi gratulerar Elfsborg gör en bra match och vinner väl förtjänt ändå, men vi gör en bra slut 10 minuter. Tack för det. Då lämnar vi ordet till Magnus Hobbe. Yes. Kommer till matchen med rätt så tuff träningsvecka bakom oss här. Riktigt tufft i början på veckan. Väldigt tunga ben i mitten på veckan. Något lite bättre framåt slutet av veckan. Men jag tycker vi är segare i första halvlek. Vi får inte det bolltempo som vi vill ha. Och vi är tekniskt sett vi slarvar i vår teknik. Vilket gör att vi slarvar i vårt passningsspel. Vilket gör att vi inte riktigt får till de här vändningarna eller spelet emellan dem. Och samtidigt som Assyriska gör ett bra försvarsjobb i första halvlek, så är vi inte nöjda med vårt eget spel. Och det gör att det fastnar lite bollar här och där, och det blir några omställningslägen där som jag tycker också vi kunde hanterat bättre. Så allt i allt så tycker jag inte att första halvlek är speciellt bra. Däremot så får vi samlas i halvlek och vi får liksom skärpa upp oss lite. Va? Och så börjar vi och andra halvlek precis som vi vill göra och som vi vill spela och som vi vill framstå. Nämligen att vi har en fin rörelse utifrån det mönster vi har. Vi har ett snabbt och ordentligt och noggrant och fartfyllt passningsspel, och vi spelar egentligen väldigt bra i drygt 25 minuter där vi har 2-1, 3-1 och har ju det läget. Victor Podell, Victor Claesson springer ihop med öppet mål. Victor Podell har en jättechans, dessutom en fin volley, en kanonräddning Malmqvist. I tillägg då efter det så har vi ju Henning Hauge som har ett hårt skott som också har en fin räddning på Robin Malmqvist där. Så att vi skapar många chanser i den perioden att spela bra och spela som vi önskar. Sen så är det så att precis vid första halvlek, så fort vi har gjort mål så släpper vi in mål. Och så får ju Assyriska energi tillbaka och lite vittring, och samtidigt som vi blev lite rädda om poängen i det sista. Så jag tycker ändå vi kunde avsluta matchen på ett bättre sätt. Att hållit i bollen bättre, och det var inte avsiktligt att det skulle bli så låga sista 10 minuterna i matchen. Sen så klarade vi det helt okej, men det var liksom inte någon ambition om plan, utan vi hade hellre haft bollen och spelat ut matchen den vägen och helst gjort fler mål istället. Men okej, allt i allt så är det två tre viktiga poäng, och de här första 25-30 minuterna fram till och med 3-1, så jag väldigt nöjd med den delen av matchen. Från 40, ja, det vill säga de första 25-30 andra. Där är vi väldigt bra. Ja, tack för det. Om det är så att närvarande journalisterna inte har några frågor till Tor-Arne, så tycker jag att vi bryter där, så får vi gå och så får ni ställa frågor till dem. Så ni har några sådana efteråt. Så, tack så mycket. Tack så mycket. Lycka till. Samma. Oh, my God.